kärlek, hasch, rock'n'roll. Klockan tre, de stänger skratten. De ska väl hem och pusta ut. Vissa suckar av lättnad, för andra har just livet tagit slut. Så var den här skolan då som allting hände, eller det började här, va? Vad handlar den där filmen om? Den handlar om tre killar som gick ut sista terminen på gymnasiet. Var du en av dem? Jag var en av dem, fast jag hade hoppat av plugget redan tidigare. Okay. För jag hade liksom lite problem med skoldisciplin och sånt där. På riktigt? På riktigt, fast på filmen då. Var det jag kul? Spelade vi minnen. Ja. Vi spelade innan 1982. Då var jag 18 år. Var det minnen när du är här nu? Ja. Jag förstår det. Är de ledsna? Hur gammal är du nu? Är de ledsna eller glada? Ja. Minnen, är de ledsna eller glada? De är rätt glada, för vi hade kul. Vi gjorde en sommar 1982. Vi hade jätteroligt. 1982, då föddes min. Idén till filmen G. Så fick jag 1981, då gjorde jag en dramadokumentär om ungdomar för tv. Och en av de ungdomarna som var med där hette Jocke Skröder. Jag hade träffat honom på en ungdomsgård vid Odenplan. Och sen så började vi prata om hans liv. Han hade kompisar som hade haschproblem. Han hade själv rökt någon gång då, och jag trängde in i den kulturen, tyckte det var intressant, och så fick jag en historia. Så förebilden till min karaktär, Robban i G, är ju en av mina bästa, äldsta kompisar. Som hade jättestora problem med droger, rökte hasch och gick vidare till tyngre droger. Den historien blev grunden till filmen G. Jag skrev ett manuskript helt enkelt. Och sen så gick jag till tv som blev intresserade. Och så ville tv ha med Svensk Filmindustri. De blev också intresserade, och sen träffade jag Olle Hellbom. Han tog sig an filmen G. Han träffade mig ett antal gånger och berättade för mig hur man gör spelfilm, hur man tänker, hur man gör manus. Och han var ett otroligt stöd, och det kändes väldigt bra för självförtroendet att jag, som liksom har gjort nyhetsrapportering och annat, plötsligt fick sitta med Olle Hellbom och utveckla ett manuskript som sen blev filmen G. Kim i Kärleksavsnittet spelas av Niklas Wahlgren, och honom såg jag som 15-åring i nian när han spelade en pjäs om ungdomar. Och det var jättekul. Han visste att jag hade spelat teater och sådär, så att jag fungerade som skådespelare. Så det var väl mer om det skulle passa för rollen och så. Och massor med träffar och massor med snack och sådär, så frågade han, vill du göra den här rollen? Och sen så hittade vi Mia, som är Kims tjej. Och där gjorde vi en casting på Palladium. Då kom det 450 tjejer, och de flesta valdes ut direkt, de fick vi aldrig träffa. Men Niklas och jag satt i ett lite speciellt rum där på Palladium. Det var ju ganska mycket tjejer som man fick träffa dem. Och jag var inte så himla populär i skolan sådär, så att det var ju payback time. Sen blev det Ulrika Örn. Ulrika Örn var en av de här tjejerna som kom på castingen. Och jag tyckte hon stod ut från de andra. Hon kunde bli arg väldigt bra. För det ska vi skita mina killar! Då klarar jag bäst själv! Och hon kunde också kyssas väldigt bra. Ja, jag tror Ulrika var snyggast. Det var nog därför. Nej, hon var jätteduktig. Så. Ora, nej, men det var seriösa tester och sådär, för om det skulle funka. Ingick ju en Parisresa också i det. Det här var några veckor innan inspelningen, och just där blev de ju lite förälskade i varandra. På riktigt. Ja, jag tror Staffan blev småkär åt oss, tror jag. Han är den typen som gärna blir det. Snacka med morsan. Det tycker jag faktiskt han borde tänkt på lite tidigare. Ungdomarna som jag jobbade med i manuset, de tyckte om Magnus Uggla. Så att jag sökte upp honom och undrade om han hade lust att göra en större roll i filmen G. Han tyckte det var kul.
la ner väldigt mycket jobb på sin rollkaraktär. Vi utvecklar den tillsammans och sen så hittar han den här rösten som han har. Men gubben, jag vill bara säga som det är. Han gjorde faktiskt 3 förslag till mig på olika röster. Och den här tyckte jag var kul. Han ville göra en kärleksfull ironi av, ska vi säga, gaykulturen. Som han hade mött så mycket ute på klubbar och annat. Sebastian Håkansson som spelar Alexander, musikavsnittet i G. Jag hade faktiskt träffat honom tidigare ett par år innan i en tv-dokumentär som han var med i, som jag gjorde. Och där är han också musiker och sångare. Och jag kände att han hade en bra talang, bra röst. Och sen så skrev jag den här rollen med den här killen som sviker sitt källarband för att bli berömd. Jag står på ett berg och ser det vilda hav. Ett av dem är jag. Igår var jag svag. För mig när man gör ungdomsfilm så är musiken helt avgörande. Jag tycker musik är 50% av en bra ungdomsfilm. Jag tycker musiken ska vara nykomponerad så mycket som möjligt. Musiken ska finnas innan man gör inspelningen så att man har den med sig ut på inspelningsplatsen i hörlurar man skapar på plats. Musiken ska vara gjord så mycket som möjligt. En del måste man göra i klippbordet, men väldigt mycket kan man göra innan. När jag hade skrivit mitt manuskript klart, då gav jag det till bland annat Eva Dahlgren. Och så det skulle vara väldigt roligt om du vill göra några låtar. Kanske en till varje person. Och det gjorde hon. Så hon skrev 3 stycken låtar till filmen. Med text direkt i manuskriptet. Då blir ju musiken en... Låtarna blir som en fördjupning av hela filmens drama. Det är liksom... Det förstärker. Det är inte bara till för att täcka bilden. Gör någonting nu då, skit i vad du känner då. Gör som alla andra säger, bit ihop och var stark och ge dig själv en lyck och spark. Sex. Jag gick också till Nils Jensen som var en ung 17-årig kille som hade slagit igenom med en liten singel som hette Mobbingbarn i Skåne. Den där hörde jag. Jag träffade honom, han var väldigt begåvad, han var rolig. Hade utstrålning, så jag ville båda med honom som en roll i filmen, i Alexanders band, barn, gruppen barn. Men också att han skulle skriva gruppen barns texter och musik, så att han skrev 4 låtar. Det jag skrivit, jag var inte mycket till musiker på den tiden, om jag ska vara ärlig. Så jag kommer ihåg till exempel, jag hade så här 2 fingrar och så gjorde jag. Så där, det blev barn. Barn, krigar inte barn. Älskar bara barn. Undrar bara barn. Vill bara vara barn. Ser de leka. Jag var 17 liksom. Jag var bra på text liksom. Jättebra på text och rim och sånt där. Men men sen musiken har jag liksom fått kämpa mig till och bli bra på genom åren. Reeperbahn, det var ju då en väldigt känd grupp på topp när vi gjorde filmen. Jag tog kontakt med dem. Just en grupp som är het i Sverige, väldigt på väg upp. Så uppträdde de väldigt ödmjukt på inspelningen. Sen kunde vi ha våra clasher. Olle Ljungström och jag har lite olika uppfattningar om olika saker. Men det tror jag bara förhöjde att när kameran var igång, då var de allihopa för filmen. Jag tror att Olle Ljungström ville driva med mig lite grann. Men de grejerna som han kanske tyckte var galna för att skoja med mig, de sa jag, men bra, det här gör vi. Det här kör vi på. Så han visste inte vad han hade mig, men jag visste inte vad jag hade honom heller. Så att jag tror att det där spelet var ganska kul. Det var kreativt.
strike their mistress and cure his heart. Första inspelningsdagen så öppnas dörren och så inkom Valle Bergendahl som då var produktionschef på SF. Jag blir jätterädd, tänker nu gör jag fel. Han tycker att jag är en tönt. Jag är oprofessionell, jag vet inte hur man gör. Jag blev väldigt osäker. Men han var där i 2 timmar och sa det här går ju bra det här, så åkte han hem. Det kändes bra. Då kände jag wow, han accepterade mitt sätt att jobba. Jag fick godkänt som regissör. Det som var chocken för mig med filmen G när man kom till inspelningsplatsen där, det var att det var 22 personer i teamet. Jag hade haft 3, möjligen 4. Plötsligt var det 22. Och jag är egentligen ingen bra ledare. Jag är inspiratör och kreativ, men just det här att hålla ordning på alla de här och alla har lite egen vilja, det var väldigt chockartat tycker jag. Det handlar om en helg. En enda helg. Vad mycket som händer. Ja, fredag, lördag, söndag, det händer mycket. Brukar hända mycket en del helger, vet du. Ja, ibland händer ingenting. Nej, men den här helgen lovar jag att det händer jättemycket. Jag vill inte vara taskig mot Staffan, men det var faktiskt inte så jävla mycket regi alltså. När man kollar man ungefär det här ska vi säga och sen improviserar det. Och det var säkert bra på många sätt, men alla körde ju sitt eget, du vet, man fick ta lite eget ansvar så där. Men det var inte att det drog iväg långt bort från Staffans vision, utan det var ju helt klart innanför, när det drog iväg bortanför Staffans vision, då stoppade han och blev sur och gick in liksom. Men så länge det bara funkade så var han just liksom nej, då såg man inte så mycket av honom, utan då var väl han nöjd. Du ler inte nu. Nej, nu nej. Nej, men det blev likadant på repetitionen. Ler nu. Så är det ändå fortast att spela läpparna. Slut. Ja, gör det en gång då, får se. Ja, nu så. Jag kan gärna göra lite överdrivet du med, även om du inte gillar din kille. Staffan är utav en unik sort som inte är så vanlig. Därför att han arbetar i process. Mycket av det arbetet som vi gjorde uppstod ju nästan som en slags dokumentär. Och Staffan har den här unika förmågan att höra, lyssna och se vad det är som pågår. Utan att själv gå in och styra. Det där var skriptan. Stina Klemming, väldigt, hon hade gjort massor med långfilmer. Så hon liksom kunde hålla mig i handen. Så man kom liksom in i en rytm. Och vi hade faktiskt inga överdrag på tiden, utan vi höll vår inspelningsplan. Fotografen Göran Gester hade jag ju jobbat med ganska mycket tidigare. Han hade även varit med mig i Vietnam och gjort mina dokumentärer, så det här var hans första spelfilm. Och jag tycker fotot är väldigt bra. Jag tycker han har gjort ett otroligt bra jobb för att vara den första spelfilmen i sitt liv. Så det var kul, och honom kände jag ju väldigt väl. Det gjorde att jag kände mig trygg, därför att jag hade inte jobbat med något som kostade 7 miljoner innan. Liksom. Det var från några 100 000 kronor som en dokumentärfilm kostade till 7 miljoner, det var en jättehopp. Det var ju väldigt kul att lyfta fram Söder. Jag bodde ju nära Slussen och där hade vi också vårt produktionskontor på Slussen. Så att Kolingsborg där, det var övergivet då. Det hade ju varit olika diskon och sånt, men just då var det tomt. Jag ville undersöka, kan man göra en rockmiljö som var bejakande, som innehöll fantasi, humor, surrealism, öppenhet för alla slags tankar och känslor och preferenser mellan kön och så vidare. Och det var det som var utmaningen, att försöka skapa en plats som gjorde detta möjligt. Jag tyckte att Vanadisbadet är en väldigt vacker miljö. Och jag visste ju att ungdomarna kring Jocke Skröder och hans kompisar, de brukar ju ta sig in där. Det hade de berättat för mig på Vanadisbadet. Det är en hel del bra miljöer ifrån Stockholm tycker jag. Söderleden, vi fick stänga av Söderleden. Tehuset i Kungsträdgården med Magnus Uggla och Niklas Wahlgren. Här såg det ut utanför biografen Spegeln i Stockholm i fredags kväll när Staffan Hildebrands ungdomsfilm G hade premiär. Är det många tidningskritiker här idag?
Ja, det är det. Jag tror att det kan bli en väldigt olika reaktion bland kanske intellektuella vuxna tidningskritiker och 16-åriga ungdomar. Men jag har gjort filmen för ungdomar. Och det var Staffan Hildebrand som talade om sin debutlångfilm G. Han var övertygad om filmens förträfflighet, men det var ingalunda kritiken. Och dagen efter så var ju då kritiken väldigt hård mot filmen. Staffan Hildebrands berättelse om några Stockholmsungdomars äventyr och villfarelser under en händelsemättad weekend i Stockholm, då det torde innebära ett svårslaget svenskt rekord i präktighet och moraliska pekpinnar. Samtidigt så var det ju, la jag märke till att recensionerna var väldigt stora. Alltså det var halva sidor i Expressen, Aftonbladet, DN, Svenskan. Det var alltså med bilder, var stort. Och jag tror att det har att göra med den här 60-talsliberalismen som jag egentligen gick emot. Ja, men det är också ganska lustigt om det sitter en farbror på 55 år och recenserar en ungdomsfilm. Det är inte riktigt han som är ålderskategorin heller som ska se filmer, utan ungdomar ser på ett sätt. Egentligen ska de sätta sina ungdomsfilmer, ska man sätta ungdomar som recenserar för att få en objektiv bild. Men vi var ju också 80-talsgenerationen som inte var så himla, vi var inte så himla politiska på något sätt. På ett sätt var vi, men en del. Det var ju väldigt sådär, åka skateboard och liksom. Ja, ja, det är upp till dig själv. Men du har jobbet om du kommer hit på måndag morgon 7:00, nyklippt. Och en sak ska du ha jävligt klart för dig, grabben. Min moral, den är mycket gammal. Kom ihåg det. Du är så jävla beroende egentligen av det här jobbet faktiskt. Så att ingen klippar mig. Hör du det? Jag hade väldigt svårt med det här att han skulle klippa håret och skaffa sig ett jobb och sånt där. Påminner om någon sån här gammal jävla fucking kärring gubbmoral som jag tyckte var bra att vara borta. Alltså. Och det kan jag faktiskt tycka än idag. På något sätt. Att liksom, klart du kan jobba på en bensinmack med långt hår. Alltså filmen fick ju överkryssad geting, Expressen, minustecken i Aftonbladet. Och vissa recensenter hörde alltså stöveltramp från 30-talet, alltså Nazi-Tyskland. Och tänkte att Staffan var liksom, ja, mer eller mindre fascist. Staffan Hildebrand, är han knappast någon nazist eller något sånt där som vissa småkar. Men han är heller ingen ängel, va? Utan han var en människa. Så det är väl något mellanting där. En kväll, ett par dagar efter filmen, två dagar efter, så ringer på porttelefonen där jag bor på Söder. Då var det Magnus Uggla som kom med en flaska vin. Och då sa han, ta det lugnt, det är en hit. Jag har hört mig för på de populäraste klubbarna. Alla pratar om filmen. Ge det här bara lite tid. Det är mun-till-mun-metoden som kommer att göra, sa Uggla, att det G blir en succé. Så det, första tre veckorna så gick filmen inte särskilt bra. Den liksom hankade sig fram. Och SF var oroliga och vad ska vi göra. Och mitt förslag då, det var ju att man skulle ta de sämsta recensionerna från Aftonbladet, Expressen och Svenskan och DN. Och sen så göra en stor annons och så citera från de här. Och då gjorde SF en ovanlig grej. De gjorde, de aldrig gjort förut. Och jag tror inte de har gjort det efteråt heller. Men de gjorde en halvsida med de här sämsta recensionerna i bägge kvällstidningarna, både fredag och lördag. Två veckor i rad. Och sen plötsligt gick filmen rakt upp. Och kom både april, maj och juni så låg den på första plats. Inklusive amerikanska filmer. Tycker du det var en bra film? Ja, skitbra. Jättebra, den bästa filmen jag sett. Mycket bra film. Mycket bra. Vad var det som var så bra i den? Känslan. Jävligt rätt känsla. Jag tycker den var suverän. Jag speciellt Magnus Uggla måste jag säga. Han var fantastisk. Från att ha varit en normal kille liksom, som går omkring och ingen känner igen den om man gör sitt vanliga, till att alla vänder sig om och alla tisslar och tasslar. Och, det var en jättestor förändring och den varade, alltså, jag överdriver inte, 10 år. Alltså, som folk faktiskt kände igen mitt ansikte här i Stockholm. Nej, men det sov ju liksom tjejer i trappuppgången. Liksom. Eller de kunde liksom hoppa upp på fönsterbläcket när jag bodde i Lund med en pocketkamera. Bara plåta rakt in. Det blev liksom... Folk svimmar liksom.
på konserter och sånt där. Eller om de träffar en, skulle de bara, hej, bara svimma. Ja, det gjorde ju ont framförallt. Även fast det var med kärlek som de ville ha souvenirer, hårtofsar och dylikt och pussar. Men det gör ju ont och det blir ju läskigt när det blir så påtaglig hysteri. Det som är kul är ju att ha varit med och gjort en film som påverkar flera generationer. Som inte bara har ett liv under några månader 83, utan att det kommer fram människor till mig i nu 2006 och pratar om filmen. G kommer nog överleva mig. Tyvärr är det så. Eller tyvärr. Det är liksom... Jag kanske får beundra poster när jag är 60-70 år. Massa fnittrande tjejer som liksom tycker att jag är ursnygg och tycker det var jättesynt att jag klippte håret. För det händer faktiskt än idag. Okej, man har lämnat spår efter sig. Det är jättekul, folk tar del av dem. Men jag skulle ju vara gladare om folk lyssnar på min platta nu och jag hade säga nu. Liksom. Jag är en del Niklas G. Wahlgren, men jag är väldigt mycket annat också, hoppas jag. Så att, men den kommer ju alltid ha en stor plats i hjärtat, absolut. Och eftersom det G är något jag kommer att leva med hela livet, så tänkte jag att det skulle vara kul att manifestera det där på något sätt. Så att för några år sedan fick jag en födelsedagspresent av mina vänner. Och det var att tatuera in G-et, logotypen från filmen, på min överarm här. Så det har jag bestämt mig för att göra nu när den kommer ut på DVD. 23 år efter premiären, Roger, gör vi det här. Oj, det måste jag svara. Det är Greger. I Amerika. Hallå, ja.